ska sätta jättemånga kulor. Och jag förbereder mig mycket kulor. Vilken kommer vinna? Tänk på kampen tarna. Vilken kom? Åh, oh, han sitter först. Vilken kommer vinna? Hej. Nu. Ni här vill sätta tummen upp. Prenumerera på min video. Och nu kör vi. Nu är han först. Hur går han? Och han satt först. Han får en hjälte. En del. Han går längst ner. Så en till som vill också. Så två till. Så två till. Han åkte till en stocke. Det är en som fastnar. Alvin, det är en som fastnar. Ja, jag slog den. Var är den? Där. Innan den andra kom. Kolla. Den röda leder och den vann. Åh, kolla. Den där förlorar. Vilken? Den gula. Var är den där farolaren? Han är en farolare! Gulan är farolare! Ja, men det är viskamördaren. Så här får han! Där! Kom! Där borta ligger den någonstans. Nu är det Mario! Det där är hans Mario-kart. Om ni hatar... Om ni inte tycker om Super Mario, skriv en kommentar. Skriv kommentar vilken älskar Mario! Vilken som älskar Mario. Mm. Och om vi ska göra en ny video när vi spelar på... Alltså som Super Mario. På Nintendo. Jo. Fan! Jajk. Fuck. Så... Nu avslutar vi videon. Super Mario, köften! Jag vill bara spela klart. Jag vill bara säga hejdå. Vi måste bara... Sida honom. Och så. Hur mycket... Vilka jag fart? Hur mycket fart jag? Vänta. Ja, 50. 55 poäng. Ja, fan nu. Jag är en liten Lego-stöj och jag är jävla tank. Hej då! Nej, jag vill inte det! Om ni har sett mina andra videos... När vi använder den här tanken. Ja, den här. Kolla här. Det är den första... Ser ni? Ja. Oh. Ser ni vad... Se min trädgård, kom hit! Vilken trädgård jag har! Ja, kolla! Vilken trädgård! Jag är en stor trädgård! Och... Det... Vi ska avsluta videon så här. Lite pian. Oj, la la, vilken fin pian.